Okej, det var återigen dags för ett avsnitt av Johanna tipsar. Och jag vet inte hur många frågor jag har fått om hur jag gör för att få mina hästars ben så vita. Och ja, jag skulle säga som så här att jag tror inte jag gör något direkt speciellt. Ibland, om det är riktigt illa, om de är jätteskitiga. Men annars inte. Men jag tänkte att jag skulle visa i alla fall hur jag gör idag. Sen är jag ju lite så här, jag tvättar ju mina hästars ben varje dag. Och det är klart att gör man det varje dag så blir det aldrig så här riktigt skitigt. Och då är det klart lättare att hålla rent. Och jag har lite så här panik på skitiga ben, skitiga hovar, skitiga hästar. Jag vill gärna att de ska vara fina. Och sådär, så länge inte de skitar ner sig i hagen och sådär, det gör de ju. Men när jag liksom har fixat dem ska de vara tipptopp. Så att nu har jag precis ridit Astrid ute på utebanan. Och där är det så här gummiflis och grus i det så här, benen blir inte fina, kolla här. Vi har ett par ben som är skitiga. Alltså nu jämför jag ju inte med ett par leriga hagar som de, eller som de har varit i hagen och blivit leriga av liksom mitt på hösten, utan jag ser ett par ben som är väldigt grådassiga och ett par hovar som är och ja, så här vill vi ju absolut inte ha det. Så att jag tänkte visa hur jag gör för att få hovarna och benen, jag hovarna också faktiskt, att bli vita. Här får ni sitta nu, jag hoppas att ni ser. Det jag börjar med, det är att bara tvätta av benen. Så det jag har gjort nu, det är bara att skölja av benen, våtat dem lite. Och man skulle kunna säga att ja, de är ju mycket bättre. Och vissa skulle säga att ja, men de är väl helt okej liksom, de är good to go. Men nej, de kan alltså bli vitare. Det som är där jag har ridit nu på det underlaget, så sätter det sig väldigt liksom inuti håren. Och i och med att mina hästars ben, de är ofta klippta, men nu har de börjat växa ut som är lite långhåriga, då sätter det sig ännu mer. Så det jag gör nu, det är att jag tar en diskborste och diskmedel. Och så bara börjar jag gnugga in benen med detta. Och diskmedel, det tar jag inte varje dag på benen. Detta gör jag bara när jag ska iväg och tävla. Och denna diskborsten som jag använder, den är rätt så mjuk. Det är inte en sån hård som kan göra ont, utan den är väldigt mjuk. Och det jag passar på att göra nu när jag ändå håller på med benen, det är att ta hovarna samtidigt. Och även om detta är ett svart ben så är det lika viktigt, därför att det handlar inte bara om att det ska bli rent och fint, utan det handlar också om att man faktiskt ska bli rena så att det inte sitter kvar sandrester och så vidare som kan skava, man kan ha lindor eller sådär. Så svarta ben ligger viktigt. Sådär, då har vi tagit diskmedel och en diskborste och skrubbat alla benen. Så det jag gör nu, det är bara att skölja av. Sådär, då har jag bara sköljt av. Och ja, hemligheten är egentligen inte större än så här. Vi kan ta och kika på benen nu. Mycket större skillnad än innan. Och jag tycker så här att har man, alltså åker man på tävling så ska hästarna vara rena. Jag tycker att det ser så här, det ser fräscht och bra ut, man tar hand om sina hästar, man bryr sig. Och just benen, har de vita ben så är det mycket trevligare om de är vita, att man ser det. Samma med välvårdade hovar, att man faktiskt tar hand om, och det är inte bara för att det ska se snyggt, utan det är också väldigt viktigt att ta hand om hovarna. Så att jag brukar alltid avsluta, vilket jag gör varje dag, med att
ta på lite hovet. Och det här är min favorit. Det är inte sponsrat. Jag får inget betalt för att säga det. Men det här är faktiskt det som jag känner att det är bäst. Och vad jag inte fick lära mig förut, det var att det viktigaste är faktiskt att fettet kommer här uppe. Så jag brukar vara lite extra generös med att lägga just här uppe vid kronranden. För det är ju här hovarna behöver näring. Sen tar jag såklart här ner också, men jag fick lära mig det faktiskt för inte så jättelänge sedan. Att det är faktiskt viktigast att ta fettet eller oljan uppe. Sådär, det var alldeles. Hoppas att ni fick svar, ni som har undrat hur jag gör. Som sagt, inga hemligheter, bara skrubba och gör det lite oftare så blir det inte lika jobbigt när man väl gör det. Och som sagt, jag brukar använda annars ett schampo som är helt oparfumerat och väldigt skonsamt för hästen. Det finns olika sorter, jag vill inte säga något visst märke här nu, men ta ett schampo som ni vet är skonsamt. Jag använder också väldigt mycket grönsåpa. Skulle säga, inte varje gång men väldigt ofta. Det är skonsamt och det hjälper också. Det gör också att ha dem lite så här, ja, inte mugg men lite så här krystor överallt och så försvinner det väldigt enkelt. Så har ni tips på andra saker som ni vill ha idéer om och så vidare, så bara kommentera det här nere. Och annars så ses vi i nästa video.